Det här är min dröm. Det här är min väg. Det började med att jag blev inställd i rörlig bild, foto då. Då när jag var 13-14 år gammal. Då min pappa som är filmregissör tog med mig till London där han skulle filma en konsert. Det bästa med fotografering är att få vara ute och i naturen och fota djur och ja, allt naturen har att erbjuda. Jag fotograferar varje dag eftersom jag har en funktionsnedsättning av ADHD så kan jag inte bara sitta rätt upp och ner i lägenheten. Jag måste alltid ha någonting att göra. Här framme så gick jag på högstadiet. När jag skulle välja gymnasiet så var jag inte alls stressad. För jag visste vad jag ville göra. Jag ville läsa rörlig bild på mediegymnasiet. Men min pappa sa till mig att det var svårt att hitta jobb inom den branschen. Men jag minns att när jag var 15 år då grät jag och ville ha mediegymnasiet. Och då läste jag rörlig bild. Ja, jag lärde mig att fotografera via gymnasiet. Och efter gymnasiet så får jag ner till Tärna folkhögskola och gick en veckas kurs för att lära mig jobba med bilder, bildhantering, olika vinklar. Fast jag kunde en del redan innan, men jag fick ändå lära mig något nytt. Efter studenten så pluggade jag direkt på universitetet tv-produktion. Jag är en person som inte har tålamod, så jag ville plugga direkt. Hade jag väntat ett år så tror jag inte jag hade pluggat vidare. Det här är en almanacka jag har gjort med mina bilder. Sen 3 år tillbaka så har jag mitt företag och i det så gör jag bildspel, vykort och far och fotografer på olika evenemang. Till exempel bröllop, idrottsevenemang, dop och allt möjligt med fotografering att göra. Jag ska bara lämna in mina timmar, kommer strax. Jag har både varit intresserad av film och tv. Och därför jobbar jag på SVT Nyheter i Skåne och på den arabiska filmfestivalen i Malmö. Min uppgift på filmfestivalen är att jag är teknikansvarig. 1-1. Det finns ju många kulturer, speciellt i Sverige. Och många känner inte varandra, känner till sina, ja, de olika kulturerna. Och det bästa sättet är att visa genom film. Där alla människor förstår det här språket. Mitt mål är att få fara till Sydafrika, Afrika och fotografera vilda djur på Afrikas savanner. Det skulle vara ett stort mål och en dröm. Min största dröm är att filma min egen kortfilm och söka till olika filmfestivaler i världen. Det här är min dröm. Det här är min väg.